Joakim, ja. Stort grattis till segern idag. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns bra. Förhållande till skillnad från gårdagen. Det var krasch och ett stort misslyckande. Men berätta lite om, vi backar lite och pratar lite om gårdagen. Mm. Hur gick det? Nej, det vad hände? Det var ju vädret som sagt höll på att stöka med oss. Så att vi försökte safea med att gå ut på regndäck. Mm. Men det var ju väldigt upptorkande så det gick inte att köra. Mm. Det blir jassigt och det flänger och far och fladdrar. Så att. Och i utgången på depån så råkade jag komma in i blöta. Och då hade jag redan kokat upp bakdäcket så att då bara försvann det. Så du gick ut i spenaten? Ja, försökte jaga, hänga på Knutila och Wilson där, men det gick inte alls med regndäck. Ja, det är ju svårt, det gör ju så otrolig skillnad där. Och sen så var det så, det var ju många som chansade igår. Och ja, köra ut på slick, så det var ju lite blött i början. Ja, men sen blev det upptorkande. Då, det var ju vinnande konceptet kan man säga. Ja, har du skruvat hoj hela natten då, eller? Nej, det var inte så farligt. Det var mest lite plast på kåporna så att blåsa rent lite, sen var det klart. Ja, skönt. Och så var det kval nu på förmiddagen. Jajamän. Berätta lite om det. Det var ju torrt. Min cup of tea liksom. Så att, nej, men det gick bra. Det var mycket folktrafik så att jag fick inte till riktigt något flow i kvalet. Men jag fick ändå till en 8-tid så det fick jag vara nöjd med. Ja. Och som sagt bara varit här 5 gånger tidigare så ingen bana jag kör på i vanliga fall. Var du personbäst då? Ja, inte på kvalet. Men det kom nu? Det kom nu på racet. Så vilken position hade du nu på racet? 4. 4. Ja. Berätta lite om när du drar iväg där. Vad har du i huvudet? Jag har bara kommit iväg så bra som det bara går liksom. Och egentligen bara bromsa om de 2-3 första på direkten. Ja. Men det är misslyckat. Jag ligger ju 4 ganska länge. Mm. Så att, och sen lyckas varv 2 lyckas jag liksom ta mig upp och komma om Wilson eller om det var varv 3. Så att. Var tycker du, det kanske är en dum fråga, men var tycker du är lättast att gå om på Gelleråsen? Ja, det är ner mot hårnålen eller efter långa raken, en inbromsning. Mm. Mm. Tycker jag är det enklaste. För den här är ganska tight, det är svårt att köra om överlag. Mm. Om man inte heter Jesper Tälje efter. Ja, precis. Alla Nej, det såg ut som man låg och simmade i en pool liksom. Det bara gick fram och tillbaka, fram och tillbaka. Ja. Ja. Inte sidled utan det bara gick spikrakt. Mer som ett tåg kanske. Ja. Racet då, om du hamnar 4, hur svårt var det att ta sig fram? Alltså, inte jättesvårt utan det gäller bara att hålla höga varvtider. Jag kände redan från ett par varv att det var inga problem. Du hade koll på läget? Jag hade koll på, för jag kände på varje inbromsning att jag bromsade senare än framför. Och nu har du inte kört så jäkla mycket heller, men ändå så är du så otroligt duktig. Ja. Jag orkar hålla tempot, som jag kört mycket endurance och sådär, så orkar jag hålla tempot, låga mina tider hela tiden. Ja. Jag tror att jag vinner på det, att inte köra någon sju, utan jag kör 8-8-8-8. Så jag vinner nog på det. Jag är nog inte snabbast i fältet, men jag lyckas ändå hålla jämnare varvtid. Väldigt jämn och hög nivå hela tiden. Är du lite hungrig nu? Vad händer sen? Du är inte klar än, va? Nej, jag tänkte att jag ska köra finalen på Anderstorp och se vad det räcker till. Mm. Hur tror du det kommer gå? Ja, det är en liten favoritbana. Så det, vi avslutar med banor. Mm. Vad tycker du om den här banan överlag? Ja, jag har varit här 5 gånger tidigare, som sagt, så att det är ingen favoritbana överhuvudtaget. Nej. Jag tycker att den är fick. Det är för mycket start och stopp för min smak. Okay. Men skulle jag vara här mer så skulle jag nog börja gilla den. För den är helt okej nu så här i slutändan. Mm. Mm. Och Anderstorp är då motsatsen istället, eller? Ja, det är långa svepande och det är mycket raksträckor, gasa. Ja. Och köra fort som tusan. Det här är ju 2:an, 3:an hela tiden. Ja. Ja, det är så. Du kommer inte upp på mer än 3:an. Nej. Inte ens på rakan? Jo, på rakan kommer jag upp. Ja, men inte någon annanstans? Nej, det är 2-3. Hur snabb, vad är det för hastighet du har precis innan du lägger på bromsen på rakan? Ja, kan det vara 245 någonting, 250 där. Men det går nu. Jag bromsar aldrig så att det ska vara jobbigt för mig själv, utan jag vill ha lite safe.
Det går ju att bromsa lite senare ändå, det känner jag liksom. Ja. Utan att det blir... Ta lite, utan att det liksom tallar på gränsen att det blir farligt. Ja. Du, vi ser fram emot att se dig på Anderstorp. Ja, vi ses på Anderstorp. Det gör vi, och vi ser superstort grattis till vinsten. Tack så jättemycket. Bra jobbat.